Hej Erik! Välkommen nu! Jag kan inte röra till. Jag kan hitta på om du vill. Ja, ja. Det handlar om att se lite... Det rusar utifrån. Ska vi verkligen göra det här? Det måste vi göra. Okej. Erik och Camilla, köra till vänt med mig. Vi ska sjunga till er som skulle ha varit årets bidrag från Ryssland. Yes. Jag är tjejen och han är pojken. Precis. Såklart.